Som ni ser kan man nu arbeta med maskiner på den nya bron. Arbetet med gjutningarna går fort och idag jobbar man med ett område mitt på bron. För att komma åt med betongbilen står den nu på arbetsbron under den nya bron, vilket gör att det blir lättare att nå upp till området för gjutningen. Idag kör ni ner här på arbetsbron under den nya bron. Hur är det att köra ut med tung bil här? Ja, det är lite svårt. Det är så smalt och så måste man köra sakta. För att annars så går det ramla folk av bron. Vad är det svåra med att arbeta med ett sånt här stort projekt? Det är mycket som ska klaffa och tid och sånt där. När förväntas ni vara klara idag? Ungefär 3:00. Hur mycket betong levererar du varje gång med bilen? 7,5 kubik. Hur många last ungefär kör du om dagen? 7. Ni har ju hunnit en bra bit nu. Hur har det gått hittills tycker du? Det har gått jättebra skulle jag vilja säga. Det var det någon kämpig gjutning, men i stora hela så har det gått väldigt bra. Och nu är ungefär 40% gjutet. Vi ser ju att ni kan köra upp med stora tunga maskiner här på nya bron. Hur mycket enklare blir det i arbetet nu när ni kan göra så? Ja, det underlättar ju allt att vi kan ha transporter upp hit. Och så är det lite behagligare att gå på det här än gå på armeringen hela tiden som man snubblar och har sig. Kommer ni kunna gjuta de sista delarna med betongbilen då uppe på bron? Jag har faktiskt inte funderat på, men det var ju en idé att göra det. När gjuts brofästet på Kalixsidan då? Ja, ungefär en månad bort. Kanske lite mindre, men där kring. När asfalterar man då själva farbanan? Ja, planen nu är ju till hösten. Då ska vi lägga en tätskiktsmatta här då först för oss som skyddar betongen. Sen efter det så lägger man asfalten och det är då planerat i slutet av september som tidigast, men troligen snarare mitten av oktober. Hur kommer gång- och cykelvägen att utformas här på bron? Ja, på bron så har vi, nu står vi på körbanan, men uppströmsdelen här, då har den 4 meter gång- och cykelbana. Om vi har förstått rätt så pluggar ju du. Ja, men precis, på Luleå Tekniska. Hur kommer det sig då att du är med här på brobygget? Ja, jag var här som praktikant förra året i 7 månader. Och fick vara med då när vi göt stöden och bottenplattorna här nedanför oss. Och då fick jag frågan om jag ville komma tillbaka nu i år och så. Då kunde jag inte tacka nej till det. Har du lärt dig något nytt då? Jo, enormt. Varje dag så lär jag mig väldigt mycket om just brobygget. Det är som lite unikt ändå med broar. Hur tycker du att det har gått? Jag tycker att det har gått bra. Det flyter på bra. Det är mycket jobb och så, men det går ju an. Liksom. Det är som en bra arbetsstyrka tycker jag också. Högt i tak och så. Så alla är trevliga och glada ändå. Vad tycker du om Kalix då? Ja, men det är en trevlig stad. Jag sover ju nu här under veckorna så det är mycket epa-traktorer, men annars ganska fint. Tack så mycket. Tack. Som ni ser går arbetet nu väldigt snabbt och vi kan se hur brobygget verkligen blir en bro. Det här var en kort uppdatering, men vi kommer igen under hösten för att se hur arbetet går. Välkommen till det sista avsnittet av Kalix sommar-tv. Den här sommaren har vi åkt runt och besökt en hel del platser, vissa mer bekanta än andra. Vi har gjort en bred variation på reportage så det ska finnas något intressant för alla. Det har varit allt från hundaktiviteter till brobygget, till PRO och rallycross. Det här avsnittet kommer att handla om våra kära kommun och varför just Kalix är en så bra plats att bo på eller besöka. Kalix norrbottniska klimat erbjuder korta men fina somrar och en exotisk midnattssol. En kall och arktisk vinter med den så kallade femte årstiden. Vårvintern, då solen värmer ordentligt men snön fortfarande ligger tjockt på marken. Vårt varierande klimat är väldigt lockande och exklusivt för internationella besökare.
Isvaksbad, isbrytare, norrskensturer och midnattssolvandringar är mycket populära aktiviteter. I kommunen finns även en väldigt stor skärgård med vackra öar och nya spännande platser att upptäcka. I Kalix finns något för alla. Som en av landets främsta friluftskommuner erbjuder Kalix unika möjligheter för dig och din familj. På sommaren lever många Kalixbor skärgårdsliv. Det är lätt att hitta en favoritstrand på någon av de 792 öarna. Populära aktiviteter i kommunens skärgård och älvar är kajakpaddling och forspaddling. I Båsesnäs skärgård kan man på somrarna få en guidad tur runt öarna. På vintrarna erbjuds många aktiviteter som till exempel isvaksbad, hundspann och tur med isbrytaren Polar Explorer. Vill man ha en längre vistelse i Kalix finns det flera olika alternativ. Campingar, hotell och igloos. Vi har besökt Nordic Lapland Camping Resort, även känt som Previsören, där det erbjuder camping, boende, restaurang och en av kommunens finaste badstränder. Alldeles bredvid Kalix centrum rinner den vackra Kalixälven. Mitt i älven ligger den välkända ön Vassholmen. Vassholmen är ett utmärkt besöksmål med fin natur, museum och café. Nära Kamlungeforsen finns det fantastiska bryggerimuseet som är grundat av Åke Hellström, där man får ta del av hans unika samling av gamla föremål. Några mil söder om Kalix ligger byn Töre. Töre är fullt av historia och sevärdheter. Hyttgården är ett friluftsmuseum och en hembygdsgård som också har ett café som erbjuder hembakt fika och bröd. En annan bra sevärdhet i Töre är Töre hamn med ett ubåtsmuseum. Töre hamn är också känd för den gula bojen som symboliserar den nordligaste punkten av Bottenviken. Varje år avslutas den stora internationella regattan Midsummer Sail i Töre hamn. Tävlingen avslutas på midsommarhelgen då seglarna har chansen att uppleva den midnattssol som den norrbottniska skärgården erbjuder. Trenden att flytta norrut i Sverige har ökat i rask takt. Det är något vi har märkt av bara det senaste året. Fler svenskar än någonsin förut säger att de skulle kunna tänka sig att flytta norrut. Allt fler företag vill att placera sina verksamheter i norra Sverige. Man räknar med att det bara inom de närmaste åren kommer att skapas många tusen jobb i Norrbotten. Man räknar med att i samband med att den nya fabriken i Boden öppnar att det blir omkring 10 000 nya jobb i fabriken runt om i Bodens kommun. Med hjälp av Kalix nyöppnade resecentrum så tar man sig lätt till Boden på mindre än en timme. Det är enkelt att leva i Kalix, det var många som flyttar hit säger. Det är ofta korta beslutsvägar och vi är en välkomnande plats. Kalix är till för alla och välkomnar alla med öppna armar. Den gemenskap vi har i vår kommun är sällsynt och värdefull. I kommunen satsar vi och jobbar mycket med att få människor, speciellt unga, att flytta hit eller att flytta tillbaka. Så välkommen hem. Vid Bottenvikens nordligaste spets ligger Kalix. En plats som är känd för sin lejrom och sitt fantastiska friluftsliv. Bostadssituationen här är god. Nyproduktion av både villor och flerfamiljshus innebär att du kan njuta av havsutsikt från köksfönstret i hyreshuset eller kanske bosätta dig i en villa med närhet till den vackra naturen. Har du en önskan om att odla växter och grönsaker finns Kalix koloniträdgårdsförening centralt beläget med närhet till Vassholmen. Behovet av arbetskraft är stor inom flera sektorer, bland annat industrin där man har en hög efterfrågan på kompetenta medarbetare. Inom skolan behövs fler legitimerade lärare och efter utbildning inom vårdsektorn kan man nästan direkt garanteras en anställning. Apropå utbildning är det enormt viktigt. Och i Kalix finns det förskolor och grundskolor både inom centralorten men också i flera byarna. Gymnasieskolan har ett brett programutbud med bland annat Kalix Naturbruksgymnasium men också samhällsprogrammet inriktning medier, information och kommunikation som är ett av de enda i sitt slag. Här finns även vuxenutbildning samt Kalix folkhögskola. Kalix kommun har satsat på tillgänglighet genom att bygga gång- och cykelvägar från de olika byarna in till centralorten. Det skapar en säkrare resväg för cyklister och gående. Förutom gång- och cykelvägar finns det ett flertal busslinjer vilket gör det lätt att transportera sig runt i kommunen utan bil. I våras invigdes det nya resecentrumet och då öppnades även tåglinjer till och från Kalix ut till övriga Norrbotten. Vilket är perfekt för de som behöver pendla till sina jobb, men också positivt för vanliga resenärer. Som en av Sveriges främsta friluftskommuner finns en stor variation av naturliv med möjligheter till det mesta. På sommaren kan man uppleva skärgården, badstränder, trampa dressin, fiska nationalälven och besöka strandängarna för poolbad och beachvolleyball. Under de kalla månaderna finns det möjlighet att åka ut på utflykt med skoter eller till fots. På Kalixälvens frusna vatten kan man också ta sin åktur på längdskidor och njuta av den sköna vårsolen. I Kalix finns aktiviteter och upplevelser för alla, men också lugn och ro med gott om plats att bara vara. Här finns även organisationer och föreningar som du kan gå med i för att bli en del av en gemenskap. Dessa hittar du bland annat i föreningshuset som ligger centralt med utsikt över Kalix älv.
Med närhet till allt det vackra och ett näringsliv som påminner om moderna storstäder är det svårt att hitta en bättre plats att slå sig ner och skapa ett hem på. Vår kommun utvecklas ständigt. Infrastrukturen och samhällsutvecklingen i och omkring Kalix är viktig och något som man just nu prioriterar. Detta skapar inte bara arbetstillfällen, utan skapar också ett attraktivt och hållbart samhälle. När jag kommer till Kalix så kommer jag hem. Här finns familj, bostad, arbete, frihet och havet. I Kalix bygger vi framtiden. Framtiden för Kalix kommun ser ljus ut. Tack vare våra hårt slitande eldsjälar och företag. Nu hoppas vi att återuppbyggnaden efter pandemin går snabbt och att de som blivit hårt drabbade kan driva sina företag vidare. Det märks att det händer något i Kalix. Det byggs mycket och finns många jobbtillfällen inom många olika branscher och flera nya arbetstillfällen kommer. Vi har ett brett utbud och många möjligheter till jobb och karriär. I Kalix har vi även Billerud-Korsnäs som 2018 rankades som en av Sveriges 10 mest attraktiva arbetsgivare. Kalix har ett brett näringsliv där strukturen påminner om en modern storstad, då vi har en bred och väldigt varierad arbetsmarknad som efterfrågar alla typer av kompetenser. Kalix är med och stödjer närproduktion av livsmedel. Här har vi bondgårdar för mejeri och vi kan även producera vår egna sylt då det växer alla möjliga olika bär här i Kalix. Kommunikationer med flyg, tåg, buss och cykel är viktigt för Kalix. Därför satsar kommunen på gång- och cykelvägar, tågstation och bussar för att det ska vara lättare att ta sig till jobbet. Kalix känns som en självklar plats att leva och bo på. Idag kan vi se en stark utveckling både när det gäller infrastruktur, samhällsbygge och företagsutveckling. Om du är en person som värderar livskvalitet i kombination med yrkeslivet är Kalix kommun den perfekta platsen. Vi har under sommaren mött många intressanta och engagerade människor när vi har gjort våra reportage. Som ni ser är Kalix den perfekta platsen att besöka eller till och med bo på. Här finns vacker natur, trevligt folk och massor av möjligheter. Vi har jobbat hårt för att få ut alla reportage och ni har bara fått se den slutgiltiga produkten av vårt arbete. Ibland kan saker gå fel. Och då kan det se ut så här. Ska vi gå? Vi bakom med en busken. Okej. Okay. Few moments later. Jag vet inte vad det är en buske. Jag tror I believe I can fly. Vad ett jävla blöt, icke. Förlåt. Nej, förlåt. Förlåt. Ja, för en spännande dag. Hej och välkommen till Karl. Idag. Ja, nej, men nu är det rätt. För att vi ska ju. Idag ska vi intervjua Tommy Nordlund. Nilsson. Nilsson. Men Tommy Nordlund. Ja, vi ska komma. Vi ska. Okej. Okay. En koloni. Fuck. Kalix kolonilotts trädgård. Inte lottsträdgård. Koloniträdgård. Kalix kolonilotts trädgård. Så jag det. Ja. Fan, jag spelar roll. Nu får det vara en skugga där borta. Tror jag. Men jag orkar inte gå så långt. Vi kör bara här. Rallyklubb. Rallyklubb är mycket. Vad fan är det? Ja, jag håller med Emma. Vi på Kalix Sommar-TV vill tacka er för en rolig sommar och för att ni har kollat på våra reportage. Glad fortsatt sommar!